Nu pratar man ju rätt öppet om det här från regeringens sida i alla fall. Man har tillsatt utredningar och så vidare, hur man ska kunna korta ner handläggningstider och så vidare. Hur stort hopp sätter du till det? Jag har både mycket hopp och mycket förväntningar. Jag tror faktiskt att för svensk industri, både när vi pratar om energisektorn och allt annat, så skulle det betyda otroligt mycket att det ökar investeringsviljan när det blir förutsägbart. Att man får sitt ja eller nej väldigt tidigt i processen. Mm. Bara en så enkel grej. Igår så stod vattenkraften för 53% av den svenska energiproduktionen, vilket innebär att vattenkraften är den i särklass största energikällan. Kärnkraften kommer en bra bit därifrån på en andra plats. Och nu när ny kärnkraft och vindkraft är i stort fokus, så talas det faktiskt väldigt sällan om just vattenkraft. Men det tänkte vi ändra på idag här i Railers Play, för idag har vi bjudit in Johan Dasht som är vd för vattenkraft på Vattenfall. Grymt trevligt att ha det här, Johan. Vi tänkte prata lite grann om vattenkraften kan byggas ut ännu mer och hur påverkas älvarna och dammarna av klimatförändringar. I somras var det till exempel en stor dramatik i Norge när en damm brast vid ett kraftverk efter oväder. Många frågor, kul att ha det här. Och som sagt, välkommen tillbaka. Förra gången du var här så var du vd för Svensk Kärnbränslehantering. Nu har du bytt kraftslag och är vd för Vattenfall och vattenkraft. Hur har det bytet varit? Det har gått jättebra. Jag har bytt från ett fantastiskt kraftslag till ett annat. Ja. Vi får ju komma ihåg att vattenkraften har ju funnits över 100 år och byggt faktiskt en välfärd i Sverige. Så att nu när det pågår en industrialisering i Sverige, en ny elektrifiering, så vill jag vara med på den resan. Mm. Kan vattenkraften spela en central roll i det, tror du, den resan? Absolut. Ja. I den portfölj som vi har behöver vi stora batterier, och vattenkraften är Sveriges största gröna batterier dessutom. Mm. Alltså, du gick ju från att jobba med ett kraftslag som bara blir hetare och hetare. Jag talar om kärnkraft såklart då. Vattenkraften som du var inne på har ju mer eller mindre alltid funnits. Tycker du att vattenkraften har glömts bort lite grann idag, eller får för lite uppmärksamhet? Ja. Ja. Det är därför du är här. Ja, precis. Nej, men jag tror att dels att det har funnits länge, och så är det en sån fantastisk kraftkälla med så många fördelar. Då blir det att man tar det lite för given, att den ska puttra på där i bakgrunden och vi behöver inte tänka på det. Vi behöver värna vattenkraften både idag men också imorgon inför den omställning som vi har framför oss. Behöver pratas mer om den. Absolut, och det jobbar vi verkligen med. Men den är inte alls i tapeten så mycket som det borde vara. Nej. Som jag sa när jag gick in på Svenska Kraftnäts kontrollpanel som heter där, eller kontrollrummet på deras sajt, så stod 53% var det just den dagen jag tittade då. Riktigt så mycket är det kanske inte liksom, om man kör något snitt. Hur stor andel är vattenkraften i svenska portföljen så att säga? Vattenkraften ligger mellan 40-45%, ja, och kärnkraften ligger kanske runt 30-35%, ja, vindkraft ungefär 20%. Ja. Så att ni är ju etta på den listan med rätt stor marginal. Helt ett enkelt. Normalt år så är det normalt vattenkraften som står för det mesta av produktionen. Ja. Ja. Vilka är de största vattenkraftverken då i Sverige? Det kan man prata om, fast man får ju dela upp det på lite olika sätt. Rent effektmässigt så har vi Harsprånget som har störst installerad effekt. Som ligger i norra Sverige. Ja, flesta gör väl det kanske. Precis, ja, längs Luleälven. Tittar vi rent produktionsmässigt, då är det Stornorrfors. Då är det en anläggning som enskilt producerar strax över 2 terawattimmar varje år. Mm. Så att det är otroligt mycket. Alltså, det pratas ju mycket liksom om vikten och behovet av planerbar energi. Det är ju därför bland annat kärnkraften lyfts nu som någon slags viktigt komplement då från våra politiker. Men planerbar energi, det måste man väl ändå säga att vattenkraften också står för. Alltså, ökar det betydelsen för vattenkraften, skulle du säga, att den är så planerbar så att säga? Ja, vattenkraften är ju allra högsta grad planerbar. Ja. Vi kan ju planera och flytta vår produktionsförmåga från dagsskala, veckoskala, månadsskala och till och med årsskala. Mm. Föreställer ett år där det regnar väldigt mycket, så kan vi spara det vattnet och köra det ett annat år. Så att det är lite grunden av det system som vi har, där kärnkraften är mer baskraft och planerbar förstås. Vattenkraften är planerbar men har förmågan att kunna flytta sitt lager över säsongen. Mm. Och det är då vi kommer in på nästa ord som ofta förknippas med vattenkraft, nämligen att det är reglerkraft. Just det. Är det rätt ord? Det är rätt ord. Precis. Det är rätt ord. Förklara vad det innebär då. Väldigt förenklat så handlar det just om att vi behöver ju hålla både produktion och konsumtionen i schack så att de motsvarar varandra. Det som kan hjälpa oss med det är batterier om det är väldigt snabba förlopp.
Och sen är det ju vattenkraft som är både på snabba förlopp och långsamma förlopp. Mm. Igen, om du har väldigt låg produktion under flera dagar så är det ju fantastiskt att vattenkraften kan kicka in momentan och fylla på och tillgodose behovet som finns där. Mm. Så det här förmågan att kunna reglera kort och långsiktigt, det är någonting som är unikt för vattenkraften. Mm. Spännande. Men utmaningarna då? Alltså, man tänker det finns så många älvar som det finns på något sätt. Utbyggnadspotentialen är ju klart begränsad. Men finns det planer på att bygga ut vattenkraften från Vattenfalls sida? Det gör det. Vi var ju strax innan sommaren ute och berättade om våra fyra tillväxtprojekt. Det handlar om ett par miljarder investeringar och storleksordningen 800 megawatt i ny installerad effekt. Så att det finns absolut en potential, och speciellt så som marknaden ser ut så ser vi att det finns goda förutsättningar för det. Men alltså, ni får ju ibland kritik då för att ni inte tillräckligt arbetar med vattenkraftens konsekvenser i natur och samhälle och miljö och sådär, och att man ska in och hacka i älvar och så vidare. Hur ser du på det? Våra tillväxtprojekt handlar om befintliga älvar och befintliga anläggningar. Skruvar man på det man har, så att precis, säga. Precis, effektiviserar. Men jag tycker att din ursprungsfråga är intressant, för det är klart att vattenkraften har funnits där och förändrat landskapet under de här 180-70 åren som det har funnits där. Och där ser vi ett stort ansvar att vi behöver göra rätt åtgärder på rätt ställe. Vi gick nyligen ut med vår satsning på biologisk mångfald till exempel. Mm. 65 miljoner för att ta fram olika lösningar utan att påverka produktionsförmågan eller reglerförmågan. Mm. Vad kan vi göra för att förbättra? Och jag har många exempel på det. Mm. Så att utbyggnaden då, det handlar mer om att skruva på det som finns. Absolut. Så att helt nya vattenkraftsprojekt, det är kanske inte, där kanske det är klart begränsat. Det är klart begränsat. Ja. Men alltså, någonting som det slår ju tvärs över alla energislag på något sätt, och satsningar i övrigt som har med energi och utbyggnation av olika slag att göra, det är ju de här långa handläggningstiderna som finns, och vi kan prata om kommunala vet och annat och sådär. Alltså svårighet att få tillstånd egentligen. Känner du igen detta även inom vattenkraften? Det gör jag. Ett av de projekten som jag syftade på i Juktan, där vi ska bygga om ett vattenkraftverk till ett pumpkraftverk, det är ju halva projekttiden är ju tillståndsprocesser. Mm. De måste bli mycket kort. De måste bli förutsägbara, och vi får inte övertolka EU-reglerna. Så att jag tror att det gäller inte bara vattenkraften, det gäller kärnkraft, det gäller SKB, det gäller alla branscher, att vi behöver bli mycket bättre. Men när du säger övertolka EU-reglerna, menar du att vi är lite väl stora paragrafryttare på något sätt i Sverige då, eller? Jag tror att man kan, jag tycker det utan några överdrifter. Vi behöver faktiskt vara mer synkat med resten av de europeiska länderna. Mm. Och där tar man inte lika hårt på EU-reglerna då som man gör i Sverige, eller? Nej, det behöver inte vara att de tar inte lika hårt på det. Det är ju att vi tolkar det mycket hårdare. Ja. Men när du säger då halva tiden som du sa för planerbar projekttiden. Ja, projekttiden då, hur långt kan en liksom en handläggningstid vara idag ungefär? Ja, alltså, för Juktan pratar vi om 3-4 år. Ja. Och det är ju huvudsakligen förstås mycket pappersarbete. Mm. Så att det är klart att de här nytillskotten i elmarknaden hade kunnat ske mycket snabbare om vi kunde halvera projekttiderna eller tillståndstiderna. Men nu pratar man ju rätt öppet om det här från regeringens sida i alla fall. Man har tillsatt utredningar och så vidare, hur man ska kunna korta ner handläggningstider och så vidare. Hur stort hopp sätter du till det? Jag har både mycket hopp och mycket förväntningar. Jag tror faktiskt att för svensk industri, både när vi pratar om energisektorn och allt annat, så skulle det betyda otroligt mycket att det ökar investeringsviljan när det blir förutsägbar. Att man får sitt ja eller nej väldigt tidigt i processen. Mm. Bara en så enkel grej. Jag kommer ihåg när du var här sist, vi pratade om när du var ledde svensk kärnbränslehantering då. Där har man, kan ju säga, det måste ju vara rekord i handläggningstider. Det handlar ju om 50 år eller någonting, va? Själva arbetet med att utveckla metoden, men ansökan tog ju över 10 år för att få igenom och få det godkänt. Ja, absolut. Så du måste vara ganska luttad. Men du, jag tänker en annan sak som har att göra med det här som miljö och ansvar och så vidare från er sida. En sak som ni både kan påverka och inte kan påverka, det är väl det som händer med vår miljö. Mm. Det vill säga miljöpåverkan. Vad som händer när det börjar regna mer och om vi har kapacitet i dammar och så vidare för att hålla vatten. Det var ju väldigt dramatiskt i Norge i somras. Precis. Med en damm som till och med gick sönder, tror jag, i alla fall. Havererade. Havererade. Ja. Och det blev översvämningar i områden och så vidare. Hur ser du på den här risken
risken i Sverige? Jag ser risken väldigt låg, och det gör jag även i, alltså utifrån det kunskap som jag har skaffat mig om. Jag tror att dammsäkerheten är ju lika viktig som ordet säkerhet inom kärnkraftverken som jag hade. Det var en del av vår DNA, och det har jag träffat på här även i vattenkraften. Mm. Vi gör ständiga investeringar. Inför programmet så tittade jag i vårt investeringsportfölj. Det är storleksordningen 500 miljoner per år under kommande år som vi investerar i dammsäkerhet. Vi analyserar dem, vi vidtar åtgärder, och så har vi ett nära samarbete med berörda myndigheter. Så att det finns olika lösningar. När det gäller Norge så har inte utredningen kommit ut ännu. Det har vi i utredning som pågår, förväntas komma ut innan, strax innan jul. Och vi får ju lära oss även från det förstås, och förstärka vår verksamhet ytterligare. Men kan du förstå om det finns en oro, folk som bor i närheten av stora dammar och så vidare? Absolut. Det är klart. Jag tror att det är lättare att förstå risker med dammsäkerhet än med kärnsäkerhet. För den var ju osynlig mer. Medan det är så otroliga krafter. Mm. Och därav att man behöver ta det på största allvar. Och sen har vi ju även alltså det som händer i världen just nu, eller framförallt i Ukraina kanske då, med Rysslands invasion av Ukraina. Där sprängde man ju en stor damm till exempel. Det innebär ju att liksom den här typen av anläggningar måste ju vara säkerhetsklassade också, såklart. Absolut. Och av stor vikt att skydda vid en eventuell konflikt. Precis. Hur mycket tittar ni på sånt, så att säga? Hur... Det är ju en viktig komponent, ja, i allt som har med det strategiska infrastrukturen för landets säkerhet att göra. Mm. Så det är klart att det är en väldigt viktig parameter. Mm. Man kan ju säga förr i tiden var det kanske mycket arbetsmiljö och dammsäkerhet, men utvecklingen har gjort att även andra aspekter av säkerhet har lyfts upp på agendan. Om du skulle då, alltså nu har du varit ungefär ett år, ja, som chef då för Vattenfalls vattenkraft, och det tar ju såklart ett tag att sätta sig in i det, liksom, och så. Men jag tänker, hur skulle du vilja sammanfatta vattenkraftens plats i liksom energipusslet i Sverige? Mm. Ja, vi har en portfölj där vattenkraften elektrifierade Sverige en gång i tiden. Sen tillkom kärnkraft och vindkraft allt därefter. Men det som har hänt de sista 7, 8, 9 åren är ju andelen vind ökat väsentligt. Det gör att värdet av vattenkraft har gått upp otroligt mycket. Det är svårt faktiskt att beskriva det med ord, för att vindkraften är ju inte planerbar, och inte solkraften heller för den delen. Den kraftiga variationen som finns, det behöver kompenseras upp, och vi ska vara väldigt tacksamma att vi har vattenkraften i Sverige. Så att hela samhällets omställning hade inte varit möjligt utan vattenkraften på Sverige. Det är historien det, och nutid så att säga. Precis. När du sitter på din stol där på Vattenfalls huvudkontor, vilka utmaningar, om vi ska avsluta med det, har vattenkraften idag? När jag är ute och träffar mina kollegor, då ser jag ju att till vardags har vi ju faktiskt verksamheten rätt bra under kontroll. Vår verksamhet genomgår, det gäller ju samtliga vattenkraftverk, vi genomgår en så kallad miljöprövning som ska pågå under 20 år för att uppfylla moderna miljökrav. Den processen har pausats nu av regeringen, så det är en stor utmaning, och vi väntar och ser vad blir resultatet av den här pausen. Hur kan vi få en bättre styrning på den här processen? Mm. Det är både möjligheter och enorma utmaningar. Mm. Ja, intressant att höra mer om vattenkraften som då tas för given på något sätt, och som inte hörs lika mycket i energibruset just nu. Men vi gör vad vi kan för att ändra på det, bland annat här i Eldes Play. Det var kul att du kom hit, Johan. Fortsatt lycka till med jobbet, och välkommen tillbaka får jag säga. Tack. Ni har lyssnat på och tittat på Eldes Play, där vår gäst idag var alltså Johan Dasht, vd för vattenkraft på Vattenfall. Fortsätt titta på Eldes Play, så ses vi snart igen med en ny intervju.